Det är bra att man som turneringsarrangör får lära sig att vara med på alla poster. Allt ifrån att göra hemsidor till att bre smörgåsar. Det är nyttigt för chefen att gå ner på golvet ibland. Vi gör nog ett par tusen smörgåsar här under den här turneringen i Hallstahammar. Det är kvällsmackor och frukost. Framförallt kvällsmackor. Ska få skinka och ost på också. Hej, hej.